Jag ska skriva en ekvation som har lösningen x är lika med 0,5 och då delar jag det här arket på två stycken sidor och så sen så tänker jag då att jag multiplicerar x med någonting här. Vi kan ta 4, 4 gånger x. 4 x. Och Om jag använder mig av x lika med 0,5 här så får jag 4 gånger 0,5 Det här är mitt kladdpapper och det här är det jag lämnar då som ekvation då. Så jag lämnar som svar. Och så sen kan vi ta och tänka 4 gånger 0,5. Vad är det för någonting? Ja, det är lika med 2. Sen kan vi lägga på 3 så får vi resultatet 5. 4 gånger 0,5 är 2 plus 3 är lika med 5. Och då, om jag då inte vet vad det här xet är men jag lägger till 3 och så får jag resultatet 5. Då får jag en ekvation här som om jag löser den här ekvationen då kommer jag fram till att då måste xet vara 0,5 och det var ju det som var målet. Så där har jag min lösning.